Jag hade tänkt prata om en av mina absoluta favoriter, kanske den största av dem alla. Och han är praktiskt nog svensk. Det är en helt osannolik person. Han är någon slags levande roman. Han hette Harry Söderman. Han kallades allmänt för Revolver-Harry, och orsakerna ska vi strax komma till. Han var född i Hälsingland 1902. Och han var son till en annan legend av mer lokal karaktär. Hans pappa Per Söderman, han var så nära en amerikansk sheriff i Vilda Västern som en svensk någonsin har tagit sig. Han hamnade faktiskt i finken under någon tid, men krånglade sig ur. Och så medans Harry, sonen Harry, hans mamma flyttade söderut då. Där genomgår han så småningom en ganska blandad utbildning. Han är inte särskilt intresserad av studier, med två undantag som han är fullkomligt besatt av. Kemi och fysik. Allt annat struntar han i stort sett. Men vid 20 års ålder då så har han avlagt en examen. Sedan så försvinner han till Tyskland för att praktisera inom den kemiska industrin. Och då håller han på med ett år. Och sen kommer han hem igen och så gör han värnplikten. Ungefär vid den tidpunkten så har han bestämt sig för att han vill bli kriminalist, eller kriminolog som vi säger idag. Och de stora kriminologerna vid den här tiden, de är fransmän. Och de håller till i södra Frankrike, vid Lyon. Och det är dit han vill ta sig. Men det är inte alldeles enkelt med hans bakgrund och utbildning och såna här saker. Så att i brist på bättre så bestämmer han sig för att han ska ägna ett år till att upptäcka världen. Och han är i det här läget då 23 år gammal. Då kontaktar han en direktör för en cykelfabrik och säger att han avser att cykla till Konstantinopel. Och han lovar att ställa upp med det. Han blir någon slags sponsor för Harry. Och sen så talar han med ett par tidningar om att skriva resebrev och så. På det viset får ihop till reskassan och så hojar han iväg. Och så kommer han till Konstantinopel, och då har lusten att cykla vidare. Den har vuxit sig starkare, så att han fortsätter där över Bosporen och cyklar då genom hela Mellanöstern och öknar och liknande, och hamnar tvärs över Indien genom Burma och hamnar så småningom i Thailand i höjd med Kina. Och då har han hållit på och cyklat i drygt ett halvår. Och den där resan finns ju beskriven, den är utomordentligt äventyrlig. Han gör döttrar till maharadjer med barn under tiden. Han blir inblandad i olika skjutdueller, precis som sin salifar, fast här med olika arabiska rövarband. Vid något tillfälle så köper han på en marknad en liten apa som han ska ha som sällskap, som sitter på pakethållaren. Och den där råkar tyvärr trilla av och trassla in benen i ekrarna, så att Harry är tvungen att avliva honom. Och så där håller det på hela tiden. Sen kommer Harry hem då 1925 är det. Och då på vintern där 26, då är han uppe i fjällen och ska fjällvandra med några turister. De blir så småningom insnöade i en fjällstuga. En av dem är fransman, och Harry berättar då om sin dröm att få komma till Lyon. Och då säger den här fransosen att det kan han nog ordna, för att Edmond Locard, som är chef för det kriminalistiska institutet, han är en mycket god vän till honom. Det skickas ett rekommendationsbrev och sen så får Harry en inbjudan att komma dit. Och då börjar hans kriminalistiska karriär. Han tillbringar 6 år där i Lyon. Och både med teoretiska studier och en omfattande praktik där han griper tjuvar och mördar på i stort sett löpande band ihop med sina arbetskamrater. Och sen så kommer han hem 1932. Medan han har varit i Lyon har han också doktorerat och blivit fransk filosofiedoktor. Och det har han gjort i ett ämne som heter ballistik. När man försöker bestämma identiteten på kulor och hylsor och sådana där saker. Och det är också då som det här namnet Revolver-Harry uppstår. 1932 så kommer alltså Harry Söderman tillbaka till Sverige efter 6 år i Frankrike. Och när han kommer hem så startar han en detektivbyrå, kan man säga, där han i den här tiden så tycks det vara en väldig förekomst av förfalskade handlingar och intyg och testamenten och sådana där saker. Och så småningom
så kommer han att bli chef för det som är föregångaren till statens kriminaltekniska laboratorium. Sedan hösten 1939 finns i Stockholm statens kriminaltekniska anstalt. Anstalten som är en självständig statsinstitution. Här tas alltså vetenskapen till hjälp för att avslöja och komma bovar på spåret. Så det är inte så lätt att vara bov heller nu för tiden. När han 39 blir chef för SKA så anställer han en ny sekreterare. Och hon kommer faktiskt så småningom bli mer känd och läst än han själv. Hon heter nämligen Astrid Lindgren. Och hon kommer 1946 att ge ut den första av tre böcker om mästerdetektiven Kalle Blomqvist. Den givna förlagan till det plus mästerdetektivens kunskaper om det han håller på med. De har hon ju hämtat då i samband med sitt arbete för Harry Söderman. Mitt i alltihopa så är han också en politisk person. När Norge blir ockuperad så börjar han ganska omgående planera för att utbilda en hemlig norsk armé. Det är ju många norrmän, motståndsmän speciellt, som har flytt till Sverige. Harry är som vanligt helt gränslös. Han lyckas då under en period på ett par år utbilda 17 000 norrmän till en slags hemlig armé som ska finnas här i det ögonblicket som Norge ska befrias. Och sen blir det våren 45 och Tyskland håller på att trilla ihop. Men icke i Norge, för där har man hundratusentals man. Men då sätter sig Harry på tåget och så åker han till Oslo. Så kliver han upp på den tyske kommandantens kontor och säger att nu är det dags att skriva på kapitulationshandlingarna här. Och det gör han då, han viker ner sig ganska tvärt. Och på Harry tar bil och åker ut till den här anstalten Grini där alla de politiska fångarna sitter och så befriar han dem. Och i förbifarten passar han naturligtvis på att träffa en av sina många älskarinnor. Och 1954 så slutar han på det som sen blir SKL och flyttar till USA. Han håller föreläsningar över hela världen. FBI och Scotland Yard överallt. Han är världsberömd kort sagt. Men två år senare, 1956, och då är han alltså 54 år gammal. Då han dör av det vanliga skälet som sådana som han dör. Han dör för att han har ätit och druckit för mycket. Så att, i den meningen så slutade han inte som någon slags revolver Harry. Va? Men det är en helt fantastisk person. Alltså. Helt... mätt med mänskliga mått och med tidens ögon så är han ju, han är större än livet själv skulle man kunna säga.